Marcus Pode, du öser in mål i Superettan för tillfället. Ja, jag har kommit in i en bra form här nu tycker jag. Och laget spelar bra, så det är en skön känsla. Vad är det som funkar så bra för dig för tillfället? Ja, som sagt, vi har fått igång ett bra spel tycker jag. Och har väl hittat en bra roll tycker jag som passar mig nu när jag ligger ute till vänster. Kanske lite mer fri roll och få röra mig lite där ytorna finns och kommit till de lägena som där jag är som bäst när man kommer till avslut. Så det är många bitar som har fallit på plats. De flesta vet väl att du egentligen trivs bäst centralt, men hur har ni jobbat för att hitta en bra roll till det här ändå på kanten? Ja, nej, men det är ju som vi har pratat om att det är... Alla vet, Patrik vet, att jag trivs bäst centralt och får bäst nytta av mina kvaliteter där. Så det har väl blivit lite som jag sa, att det har blivit en lite friare roll. Jag utgår från vänster men kan röra mig rätt så fritt och få hitta ytorna och hitta bra samspel med de två forwardsen. Så det har gått bra här nu. Det är skönt att laget och spelet vi har också, att det fungerar som sagt. Och lite annat tänk när en ytter får röra sig lite fritt där. Så det har fungerat bra som sagt och det har blivit en bra lösning. Men det känns ganska imponerande att komma till så mycket mål ändå från en kantposition. Ja, det är klart. Det är väl lite som jag sa, att jag har kommit till de lägena där jag får ut mina kvaliteter, där jag kommer till de avslutslägena. Och nu har det stämt här på slutet när det har rullat på bra. Det beror såklart på att vi har fått igång vårt eget spel och vi skapar mycket chanser. Och med de 9 mål vi har gjort här hemma på 2 hemmamatcher. Så det är klart, då ska man vara med och där framme när det händer. Men du, senast mot Gais gjorde du 2 mål. Mål 1, vad tänker du egentligen? Hur fick du tanken att skjuta? Ja, nej, men vi kom väl till ett par sådana lägen innan tyckte jag, där vi spelade ute på kanten och inte riktigt riktigt hotar dem. Sen såg jag att han stod lite snett och sen tror jag precis när han skjuter så är han skymd av sin egen försvarare, så han reagerar sent på den. Så har man flytet med sig så kör man mer än man tänker, så det lönar sig att skjuta. Och sen så gjorde du ett snyggt andra mål och sen tvingades du kliva av. Står över hela träningen här idag. Hur känns det för dig? Det känns väl ändå okej tycker jag. Jag fick lite känning som sagt där efter 2-1 målet och försökte köra vidare, men samtidigt blir man lite smartare och inte riskera något för resten av säsongen, så då var det rätt att kliva av. Så jag har varit med lite grann här idag på sessionspel här i början och känt på det, så det känns bra. Så vi trappar upp det här under veckan. Tror du att du är redo till söndag? Ja, det ska inte vara några problem. Det är mitt mål och det som sagt, ja, det ska inte vara några problem, utan vi trappar upp det här under veckan och så ska jag förhoppningsvis vara full gång på fredag igen. Hur går annars tankarna då inför söndags hemmamatch mot Degerfors? Revanschlust för förlusten där uppe. Fortsätta med den fina sviten vi har. Vi är 9 matcher nu och framförallt då hemma som vi är starka och där vi alltid går för 3 poäng. Så det är revanschlust och 3 poäng in på kontot. Hur mycket tittar du i skytteligatoppen? Det har inte blivit så mycket faktiskt, ska jag säga. Men det är klart man får höra det när man pratar med folk, att man börjar närma sig. Så det är bara att köra på och komma lägena så får man sätta dit dem och hjälpa laget och ta 3 poängare. Så det viktiga är att vi kan få en så bra placering som möjligt. Sen om det är jag som gör mål eller någon annan spelar inte någon större roll. Men det är klart att det är alltid kul att göra mål. Har du vunnit skytteligan någon gång? Nej, det har jag inte gjort, inte på seniornivå i alla fall. Så det är klart att det är en morot i sig. Men som sagt, så länge vi vinner matcherna så är det viktigaste.